I Sunes stad finns det en fin ishall. Sune brukar ofta gå dit och åka skridskor. Sune brukar ofta gå dit och åka skridskor. Sune brukar ofta gå dit och åka skridskor. I ishallen jobbar två vakter. De ska hålla ordning på alla grejerna i hallen och se till att ingen kastar in mynt på isen. Varför nu någon skulle vilja göra det? Sune är ganska duktig på skridskor och klubba. Han brukar känna sig som en världsmästare! En söt tjej här på isen. Sune känner ett pirr i magen. Här gäller att imponera med bra skridskoåkning. Jag behövs visst lite träning. Sköt dig själv. Typiskt, tänker Sune, att han skulle träffa en tjej helt utan humor. Du, kolla. Tar du handskarna? Tar du? Det vet jag väl. Vakterna vinkar åt Sune. Sune tänker att det måste vara något viktigt de vill. Och kanske skriva hockeykontrakt. Eller... Hör grabben, du åker med klubba. Ja, just det. Får man inte. Inte? Nej, just det. Alltså på den här tiden, va? Så får man inte ha klubba på isen. Ja, just det. Ja, men ta hit klubban då, om du vill fortsätta åka grille. För du kan väl åka utan klubba? Just. Ja, men åk då. Åk då, får vi se. Huh? Bambi. Ja,
Sune skäms nästan ihjäl. Han känner sig som en massmördare. Oj då. Här behövs visst lite träning. Är det svårt utan klubba? Jo. Kom. Sune blir överraskad. Att det kunde vara så här kul att vara skridskokavaljer utan klubba. Ja, Sune kanske kan bli så duktig att han blir världsmästare i både hockey och skridskodans. Thank you.